Ett nytt begrepp som dyker upp nu är tal i potensform. Jag ska ge några exempel på det så vi ska se vad det är för någonting och hur det funkar. Om jag upprepar en multiplikation, till exempel 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3 och så vidare. Jag skulle kunna fortsätta ännu längre. Ju längre man gör det, desto jobbigare blir det att skriva ut det. Och då finns det ett smart sätt att skriva det här så att det blir lite enklare. 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3 kan vi skriva som 3 upphöjt till 4 kallas det. Man skriver 3 och så skriver man en 4 lite snett ovanför. Då betyder det att det är 3 gånger sig själv 4 gånger. Alltså 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. Och då kallar man den här trean för bas. Och den här som man sätter snett ovanför kallar man för exponent. Och vi tar några exempel på det här. Om vi tar och skriver 4 upphöjt till 2. Vad betyder det? Jo, då är det 4 som är bas och 2 som är exponent. Så det är samma sak som 4 gånger 4. 2 står för att vi har tagit 4 två gånger i multiplikationen. Och 4 gånger 4 är ju 16. Så 4 upphöjt till 2 är alltså lika med 16. Om vi återgår till den här nu då, som var 3 upphöjt till 4. Det kunde vi då skriva som 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. Men meningen är att vi ska slippa skriva ut, utan vi ska bara behöva skriva sådär för att slippa skriva ut alla de här treorna. Men om vi nu ska räkna ut det kanske vi behöver skriva ut det ändå för att kunna räkna det. 3 gånger 3 är 9 och 9 gånger 3 är 27. Och 27 gånger 3 är 81. Vi tar ett sista exempel. 5 upphöjt till 3. Vad betyder det då? Jo, det betyder att det är femman det handlar om som är bas. Som ska multipliceras med sig själv 3 gånger. Alltså betyder det 5 gånger 5 gånger 5. Och ska vi räkna ut det så är det alltså 5 gånger 5 25. Och så ska vi ta 25 gånger 5. Och det är 125. Så 5 upphöjt till 3 är 125.